Det som är så härligt tycker jag med regnbåge, det är att det kan vara riktigt bra hugg. Och så tycker jag också att de är goda regnbågar, så att man blir alltid glad för en regnbåge tycker jag. Ja, fisk! Första kastet med full spin till 14 gram. Den hann bara landa i vattnet och så var den där. Ska du bara kolla så ni var med grabbar? God morgon vänner! Idag ska vi göra någonting som jag har sett fram emot under en lång tid. Vi ska göra något som alla där hemma kan göra. Det är inte jättekomplicerat, det är inte jättesvårt, det är inte speciellt mycket som behövs. För att idag ska vi fiska regnbåge. Jag har tagit hjälp av två vänner. Thomas Sjöblom. Hej gubben. Tja. Detsamma. Och Tobbe Franstam. Från team Abu är här vänner. Så det här ska bli fruktansvärt roligt. Ja, verkligen. Jag är supertaggad. Det var jättelänge sedan fiskar regnbåge faktiskt. Lite is på sjön, det är perfekt. Ja, det är drömmen. Men vi kunde ju ha haft sämre väder. Ja, absolut. Det här tror jag blir perfekt. Så det vi ska visa er det är vad finns det för metoder man kan fiska regnbåge med. Så är det upp till er att välja vad ni tycker passar er och känna på det här fantastiskt roliga fisket. Tänker jag. Vad börjar vi med? Vi kör spin, vi kör dropshot, vi kör lite meter. Vi kör, ja precis. Jag tänkte vi riggar upp spönen så att det är färdigt med. Vi kommer fiska skeddrag, vi kommer fiska spinnare, vi kommer fiska dropshot med nya powerbait-jiggar. Snyggt. Vi kommer köra bottenmeter med powerbait. Ja, så får vi se vad som funkar bäst. Ja, du har ju vakat som bara den här, så jag är så taggad på att börja kasta. Men innan dess, glöm inte prenumerera på kanalen, ge en tumme upp och skriv en kommentar. Kommentera vad ni vill, det spelar ingen större roll. Helst någonting konstruktivt, men det gör ni precis som ni vill. Vi kommer dra en vinnare bland alla kommentarer som kommer gå hem med en schysst goodiebag från Abu Garcia. Eller hur Thomas? Precis, med lite blandat. Ja, smått och gott. Jajamän. Lysande. Men nu tycker jag vi sätter igång. Jag är supertaggad. Vi börjar, vi tar första kastet. Jag väljer en hedlig droppen med kopparsked. Det är en riktig favorit för mig allround. Men särskilt när vattnet är lite humöst och det är soligt. Och det är det här. Så nu tar vi dagens första kast. Så får vi se om det är någon ädelfisk som är vaken. Det skulle inte förvåna mig ändå om det skulle vara så att det är metet som gäller här. Det är kallt och grumligt i vattnet alltså. Vad kör du Tobbe? Droppen spinnare. Jag kör en Toby. Nice. Det är fina grejer. Koppar. Fint. Sen har vi bredvid dig kungen. Jag har inte dragit en regnbåge nu på ett ganska bra tag så att jag är otroligt sugen på det. Alltså, det som är så härligt tycker jag med regnbåge, det är att det kan vara riktigt bra hugg. Och så framförallt, det är en riktigt bra kamp. Och så tycker jag också att de är goda regnbågar så att väldigt trevligt fiske, regnbågsfiske. Man blir alltid glad för en regnbåge tycker jag. All sorts laxfisk, det är roligt att fiska dem för att fiskar man gädda eller abborre då kanske man är så att men man vill ha en lite större gädda eller abborre för att känna sig nöjd. Men fiskar man laxfiskar, typ regnbåge, öring, då blir man glad hur liten fisken man får ens är. Så bara här att få ett hugg och få en sån här vacker regnbåge. Eller om man skulle kunna få en röding här, jag vet inte. Det skulle i alla fall göra mig otroligt glad. Jag kör en sån här lite ny dropshot jig. Med garlic. Powerbait curly. Just det grabbar, vi har ingen mat. Så att får vi ingen regnbåge så äter vi ingenting. Då blir det bröd. No pressure. Nej. Det blir gräs. Det här är så fruktansvärt roligt. Men sen å andra sidan, all fiske är kul. Men det som gör det här lite extra skoj tycker jag, det krävs verkligen inte jättemycket. Det finns put and take sjöar för regnbåge överallt i Sverige.
Så det är verkligen för er att bara kolla den närmaste. Ta den utrustningen ni har hemma eller kom förbi igar.nu så hjälper vi er med något vettigt spörulle. Och sen är det mete, bottenmete, dropshot, spinnare, skeddrag. Ja, det mesta funkar, det ska vi visa er idag. Förhoppningsvis i alla fall. Men det är skoj. Och det här är verkligen någonting som man kan göra hela familjen. Ta ungarna och få dem att få sin första regnbåge. Då har ni fiskare där hemma sen. Okej, jag kastar... Ja, fisk! Snyggt! Bra jobbat Jakob! Fan på droppet! Känns den fin Jakob? Den är inte stor. Den är inte stor. Men det är middag. Det är en fisk. Om vi får upp den. Är det på spintailen? Jaha. Ja. Den är okej. Ja, den där är fin. Akta nu när den kommer in här så den inte blir wild and crazy. Oh. Ja! Så ja! Det här var en kanonbåge. Bra jobbat Jakob. Kolla vad fin. Den var jättefin ju. Alltså hur fin som helst. Det är ju så vackra fiskar. Var det typ första vedtaget? Wow. Bang. Spintail är det. Ja. Fina spintail. Coolt. Det här var skoj hörni. Första kastet med pulsspintail 14 gram. Den hann bara landa i vattnet och så var den där. Nu går vi inte hungriga i alla fall. Nej, fan vad det är ju alltid något. skönt. Ja. Så har vi en kniv ens? Tobbe har kniv med sig. Du sa ju att du skulle filea. Har du filékniv? Ja. Okej, då har du vi det Thomas? Ja, du skulle ta det. Jag tog med, jag glömde fan den. Gjorde du det? Okej. Har vi någon kniv? Nej, jag tog inte med någon kniv. Jag fixar det. På riktigt eller? Tobbe skulle ta filé. Jag skulle ta med en filékniv. Jag fixar det utan det. Ska du filea den utan filékniv? Ja men vi behöver inte filea. Man kan klippa upp den bara. Ja, precis. Lite senare idag då ska vi tillaga den här fisken över glödbädd i folie. Men det första vi måste göra det är att rensa den. Och vi har faktiskt glömt våran kniv. Så vi rensar den här med sax. Det går också. Och det sättet som jag brukar göra på när jag rensar en fisk. Det är att jag börjar med att klippa upp strupen här. Kan vi kalla det för strupen. Vi ska få bort hela paketet med gälarna, huvudet. Jag klipper till så här till att börja med. Och nu ska vi klippa upp bukhålan. Vi för in saxen här vid analöppningen. Och så klipper vi nära upp mot liksom väggen här. Vi vill inte klippa ner och punktera massa organ. Framförallt inte fiskens galla. Så nu så tar vi ut allt här. Kan vi säga att den här fisken var en hona. Den har faktiskt börjat bilda lite rom här. Och till skillnad mot våra laxfiskar som vi har i Sverige. Så är ju, eller om man säger lax och öring, så är ju regnbågen, den är vårlekande. Så den leker på våren. Så ta bara fingrarna. Ta ur allt ur bukhålan ni kommer åt. Och det är givetvis det är jättebra att tvätta händerna innan man gör det här. Så man alltid rent. Så ska vi se, tar vi bort huvudet. Så är huvudet borta. Nu har vi hela fisken urtagen. Och det som är kvar det är att tvätta den här liksom riktigt ren och fin. Och det passar ju perfekt här i bäcken. Flötet. Äntligen! Äntligen! Jag bågar på kroken. Vänta! Det här var inte den största bågen. Men alla bågar är välkomna. Och Snyggt! äntligen! Kolla vilken fin båge. Jag gjorde faktiskt så här att medan jag såg och rensa fisk och höll på med lite andra grejer, då har det här flötmetet bara legat ute. Och helt plötsligt så nappade det och då fick jag den här. Och det var inte särskilt svårt alls, utan det var bara färdigt tackel,
och sen så bara en liten kula och ja, sen gjorde regnbågen jobbet. Och ska den här bli grillad också då? Nej, den där får gå. Den får gå tycker jag. Då gör vi så. Vi släpper den här lilla fina regnbågen. Men det är faktiskt så med regnbågsfiske att det här är ett put and take fiske. Det här är inte en naturligt reproducerad fisk, utan de här har odlats upp och satts ut i sjön för att man ska fiska på dem. Så får man en liten regnbåge, det är absolut inget fel att ta den som matfisk heller. De här fiskarna, de har satts ut för att fiskas på och för att man ska äta upp dem. Men vi tog ju en fin regnbåge förut, vi skonar den där och nu kör vi vidare och ser om vi kan få något till. Att flötmeta, det är verkligen simpelt. Det här, det var ju ett färdigt regnbågsflöteskit. Alltså det är ett stort flöte och så är det en nylontafs under och längst ner så apterar en liten enkelkrok. De här fanns i paketet. Och så högst upp här sätter man flötestops så att ja, när det här tacklet och landar i vattnet, då ska flötet stanna på sin plats och kroken ska hänga ner under flötet och där ska man då aptera med ett bete. Och det finns två särskilt bra beten egentligen på det här regnbågsfisket. Man kan använda sig av såna små powerbait-kulor med, ja, det finns ju massa olika smak, det här är vitlökssmak. Men man kan också använda sig av pasta. Och användningsområdet är ju detsamma. Pastan ser ut som så här. Och använder man sig av pasta, ja, då kan man baka ihop sitt eget bete med sin egen form. Medan om man använder då till exempel en sån här kula så är den färdig direkt ur burk. Och den här lilla fina bågen som jag fick, den tog jag precis på en kula. Så varför bryta ett vinnande koncept? Jag tror att vi tar upp en liten kula till och så apterar vi den och så drar vi ut det här metet igen. Har du en Hulken, Thomas? Ja. Har du en Hulken? En, vad heter den? Powerblade, Ja. Ja. Nu är jag på en reflex. Fina, fina. Är man störd som ser Hulken i lådan och måste hänga på den? Gjorde du det eller? Ja, det är klart du gjorde. Reflex röd koppar eller? Nej, roach. Åh shit, jag brände den. Gjorde du det? Ja, men skämtar du eller? Nej. Det var ju precis här ju. Ja. Fisk. Jajamän. Jag kommer ihåg. Fan, jag också bara... Hulken brorsan. Nej, simma inte in i den linan där Thomas, kan du veva upp den där. Det här känns ändå okej. Krigar. Hur har den lyckats fastna? Ja, jag vet inte. Ta tag i linan. Nej, den klev av. Nej, gjorde den det? Ja. Ja, fan. Okej, det där var lite disco. Ja. Men det är inte så lätt med all vass här. Nej, det var ett dumt ställe att landa på. Ja, faktiskt. Jag hittade Hulken i Thomas låda. Kunde inte låta bli. Vad tog det? Jag först tappade den och så fick den på kastet. Kast. 2 på 2 kast. Galet ju. Fantastisk färg, Hulken. Funkar tydligen till regnbåge också. På powerblade. Ska du bara kolla så ni var med, grabbar? Ja, bra. Ja, Va? båge. Vad fan, tror du det var någon som skämtade? Det ser fin ut ju. Här, den här är fin. Nej, lossnar den? Nej! Vad borta, hände? eller? Nej men... Va? Vad hände? Men det var ju lunchen. satt den ens på det där spöet? Den plaskade ju där borta när kroken var där. Ja. Satt den på din eller? Nej! Jag tror att det var en båg. Det måste ha varit en båge med en rev i munnen som simmar in i... Va? Jag hajade inte vad som hände här. Det är ju skitkonstigt. Nej, den var ju här. Den var där ja. Ja. Men
Bottenmetet var ju där. Det måste ju varit en båge med en lina i munnen. Det där var inte bra. Vi missade den där fisken. Men det var lite roligt. Den där regnbågen högg efter att jag hade varit fram och pinglat och skojat med grabbarna i spörtoppen. Så förmodligen kanske den var runt det där betet. Så såg den att betet började skaka och då tog den. Mycket märkligt händer i fisket. Ut med det igen. Nästa gång åker den dit. Okej. Yes. Ja. Yeah. Äntligen! Jag gjorde en liten specialare här. Jag placerade om bottenmetet. Bottenmetet har fiskat ganska mycket längst ut i sjön. Och nu ändrade det så jag fiskar precis bredvid här på kanten. Och så fick vi den här fina bågen. Otroligt fin. Den här tycker jag nästan vi tar hem och gör fish tacos av. Den här bottenmetesmetoden, den fungerar ju som så att vi har det här päronsänket, det ställer sig på botten och sen så kommer den här flytpärlan göra så att hela den här powerbait-degen flyter upp i vattnet, eller om man använder powerbait-kulan, ja det blir väl snarare som så här att det hänger lite så här i vattnet. Och det är jättebra att använda de här flytkulorna, för är det då vegetation, det är mjukt på bottnen, ja då kommer den presenteras perfekt, den här lilla betet som man har. Och ni hörde ju där, så fort den här regnbågen var på och tog den här degen i munnen, då började det också pingla. Och så var det bara att springa fram och kroka. Så riktigt nice. Och nu har vi ännu en god regnbåge att ta hem och göra lite goda fish tacos av. Riktigt fin grej. Inget som går upp mot en båge brukar jag säga. Färskare, så här kan det inte bli liksom. Nej. Bottenmetet gick ju bra. Det nappade på det. Nu ska jag testa dropshot-tackel. Det är ett tackel som är väldigt likt egentligen ett bottenmetestackel. Det är ett sänke längst ner. Det är en krok en bit upp på tafsen. Kastar man ut det här så ställer sig sänket på botten. Så kan man långsamt skaka och dra hem den här riggen längs med botten. Och det här ska jag kombinera med ett powerbait smaksatt gummibete. Jag väljer ett som är lite sådär röd-orange. De här beterna är ju bra i sig. De går ju att meta med som de är. Men man kan alltså sätta dem på ett sån här dropshot-tackel också. Och för att få det här att se riktigt aptitligt ut så gör jag så här att jag tar den här krokspetsen. Jag går in längst fram i den här lilla maskhistorien och så drar jag ner den lite grann på kroken sådär. Och nu har jag någon sorts märklig mask här som har mycket daller i stjärten, sitter bra på kroken och som jag helt enkelt kan dropshotta med. Så vi prövar det här. Det här ska bli riktigt kul att testa.
Den tog inte ordentligt. Tack för dina glasögon. Den missar den eller? Ja, det var... Vad sa du? Ja, det var inget. Den missar den eller? Det var ett pling. Han snodde ju powerbrake-kulan. Fan. Vänta. Tack. Vad säger du? Om jag åker ut och fiskar regnbåge, vad ska jag ha med mig? Säg man skulle välja ut 4 favoriter. Det kommer vi aldrig fixa. Nej, men alltså varianter. En variant är den här är solklar. En spintail av någon form. Ja. Fördelen med den här, när du slutar veva, droppar, så snurrar ju skedarna på vägen ner också. Det märkte du när du Ja, precis. Den hade vi fisk på idag. Och den högg ju direkt på nedslaget. Jag hann bara veva i kapp slacklinan så satt den där. Ja. Så den är given. Alla gånger. Absolut. Veckan. Vi har ju skeddrag i alla dess former. Där har vi till exempel då Lill-Sigge. Den här typen av enkla skeddrag. Avlånga, inte för stora så att det inte blir havsöring. Jag skulle inte åka och fiska 15-20 gram utan hålla sig någonstans där på Tobii till exempel 7-10 gram. 10 gram kastar ju väldigt bra. Ja, den storleken. Så skeddrag, tailspin, vad har vi mer då? Klassiska reflex, alltså vanliga spinnare, typ en reflex. Ja. En sån här klassisk droppenspinnare. Gärna i de här lite koppars-guldfärgerna. Brukar alltid funka. Och ett vibrationsbete ska jag säga. Ja, precis. Det här är nog inte många som tänker på att fiska regnbåge med vibrationsbete, men nu fick vi inte upp någon fisk på den här. Men vi tappar ju 2. Vi sumpade ju den. Precis. På Rattling Powerbrake. Där har Tobbe fisk. Här nappar det på, vet ni. Och det ska jag säga, det här ska vi vara försiktiga med. Det här är inte vilken fisk som helst. Utan det här är en liten öring. Det är en ny art. Otroligt fin. Det går tydligen inte bara regnbåge i den här sjön. Fan, det är en öring. Tobii. Jag brukar säga att jag tycker Tobii, det är det bästa öringdraget i hela världen. Man får både stora och små. Det fungerar i kärnar, åar på kusten. Överallt. Så fint krokad. Den här lilla firren, han ska vi nog släppa tillbaka. Så vi ska vara försiktiga med. Och Tobii sa vi ju. Ja, det sa vi, ja. Så att bevisligen så... Precis, vad är det vi sa? Skeddrag 7-10 gram. Ja. Vi har ju koll på det. Och kopparfärg. Jag har hoven här om du behöver. Lugnt. Sprang typ 4 mil kändes det som. Kan vi inte ta en mobilbild? Vänta. Kan ta min. Så nice. Den här fantastiska, fina, lilla prickiga öringen. Han ska få gå åter i vattnet. Sen är han parkerar i gräset där. Igen en liten hjälp på traven här. Ut i det här kalla vattnet. Och den där tog som sagt på en riktig klassiker. Det här är ju en Tobii 10 gram. Och det som är så bra med Tobii, om man jämför med många av de andra dragen man så kastar, det är ju att det är lite tjockare, det är väldigt långsmalt. Det här är en riktig kastkanon. Och vi har sett en hel del vak här på andra sidan sjön idag. Och med det här så når jag över till hela sidan. Så jag tog på det här, bara såg och kammade och ja, till slut satt den. Så riktigt gött. Skönt att avsluta med en sån där fin liten fisk. När det kommer till utrustning, ja, ett 50-25 gram, 10-30 gram spö, 7 eller 8 fot fungerar alldeles utmärkt. Man behöver inte göra det så komplicerat. Jag fiskar 7 fot idag. Ja. Färdiga kombinationer från Abu som kommer i butik till våren. Precis. Det där var lite spännande. Det här är lite spännande, ja. Det kommer bli en kampanj på det här sättet. Där du som fiskare får ett presentkort på 200 kronor. Och får välja till exempel bete som vi har presenterat här idag. Om du köper ett sånt sätt. Så ett presentkort på 200 kronor ingår när man köper det här sättet. För att plocka lite tillbehör till. Okej, så du köper spörull eller lina för typ 1500 kronor. Ja. Och sen så får du gå och plocka beten för 200 spänn. Och åka fiska regnbåge till exempel. Klockrent ju. Kom in på jägare.nu. Ni hittar oss i Järna, det vet ni ju redan nu. Södertäljevägen 30. Så hjälper vi er. Det här kombot kommer finnas där. Alla de beterna som vi har fiskat med idag kommer ni kunna hitta där. Och samtidigt massa tips och råd såklart om ni vill åka fiska regnbåge exempelvis hela familjen. Eller hur? Kanon. Thomas kommer vara där hela året.
Ja, ska vi dra en till nu? Ja, vi drar en till. En till. Yes. Avsluta med en fin regnbåge. Ja, vi såg den där som var där var modell bättre. Ja. Mm. Det hoppar lite fisk som är modell bättre här Ja. och där. Ja! Där satt han! Bra smäll. På drag eller? Ja, på vad heter det? Lill-Sigge. Lill-Sigge. Fina Lill-Sigge. Ja, bra smäll var det. Ja, jag såg det. Mottog, ja. Det är kul att se. Öring eller Är du båge, med? Jakob? Båge. Båge tror jag det är. Ja! Snyggt! Vad Gamle var, som ger sig. vad var det på Ja, vad Jakob? snyggt. Lill-Sigge. Lill-Sigge. Bra! Svart silver. Kolla vad vackert. Ja, de är så fina och vilket hugg. Ja, så är det. Det var, den har man väntat på hela dagen. Det small bara till i grejerna. Så fantastiskt kul. Åk ut med familjen. Det finns put and take sjöar runt hela Sverige, så det är bara att kolla var den där närmaste. Ni vet ju nu vad ni ska fiska med. Det är bara att åka ut och dra dem. Så roliga fiskar att fiska. Starka som bara den. Hugger riktigt hårt. Superkul. Hoppsan! Lägger den i hoven och låter den vila lite i vattnet då. Där har ni den. Lill-Sigge 14 gram. Ganska litet bete, väldigt strömlinjeformat. Simmar jättefint i vattnet, men framförallt kasta till månen. Så ni kommer ju tvärs över hela sjön. Så vi har sett fisk vaka på andra sidan vid udden där. Jag måste ha kastat 30 gånger dit. Och sen 31, boom, så satt den där. Så där vänner, det var den dagen. Ja, Det är höst och det blir mörkt. Fasiken, det blir mörkt snabbt. ja kallt. Kallt och mörkt. Men vilken dag vi har haft alltså. Det Ja, var det är helt fruktansvärt kul. Ja, det är grymt väder. Vi har haft en hel del regnbågar som har varit och hälsat på. Jätteroligt, supernöjd. Ja, Jag med. kul. Monstertack Ja, för att ni tack ville själv. vara med. Ja, Jätteroligt tack att ha er själv. där. Tack ska ni ha boys. Tack själv. Tack. Skitbra. Bra krigat. Och som vi har sagt hörni, det är inte jättekomplicerat att åka ut och fiska regnbåge. Så ta hela familjen och hitta en put and take sjö nära där ni bor. Testa, för det är fruktansvärt roligt. Och god att äta var det också. Ja, det var det. Den var riktigt god. Det, Så att ut med er så kanske vi ses på vattnet någon gång. Ta hand om er. Skitfiske. Skitfiske.